Allihopa, Joel här igen. Hoppas ni mår bra. Nu tänkte jag berätta lite om mig själv. Jag heter Joel Davison och är 30 år gammal. Jag bor på Hönö och rökare hatar jag, för de är inte så bra. Det är bättre med icke-rökare, rökande människor. Ja, så jag är singel. Så ni tjejer som är singel, kom ihåg detta att jag är singel. Jag gillar våfflor, pannkakor, tacos, pizza. Hawaii-pizza är min favoritpizza. Så, och jag gillar att cykla och sånt. Så, det är kul. Så, ni får gärna kommentera om er också. Så man får veta det. Så kommentera vad ni gör på fritiden och så. Så ha nu en bra dag. Hejdå.